Så där, detta är då en green screen. Jag filmar mig själv mot en grön bakgrund. Den här gröna bakgrunden kommer jag sedan göra genomskinlig i till exempel iMovie. I iMovie så börjar jag med att kolla att vissa avancerade verktyg är ibockat på inställningar. Därefter lägger jag in mina bakgrundsbilder och bestämmer längden på dem. När jag har bestämt bakgrundsbildernas längd så tar jag mitt greenscreen-material och lägger ovanpå bakgrundsbilderna och väljer greenscreen. Det som är viktigt är att jag inte har något grönt på mig. Under här så har jag en grönaktig tröja. Och när den är grön så kommer jag få problem med genomskinlighet i det här gröna materialet. Därför har jag en så neutral färg som möjligt på mig som ligger långt ifrån det gröna. När man lägger in det i iMovie så börjar man med att lägga bakgrunden först och sen lägger man på greenscreen-materialet. Det betyder att jag kan byta material bara genom att knäppa med fingrarna. Kasta in, kasta ut, dra ner, göra precis vad jag vill. Det är jag som bestämmer eftersom jag synkar bakgrundsmaterialet till mitt inspelade material.